Jag tycker det var helt underbart att träffa dig, även om vi är så långt ifrån varandra just nu. Men det är skönt att få jobb, frågor om jobbet som man kanske själv inte har tänkt så där mycket på. Talibaner, IS och Trump. Ja, den här veckan då ber vi oss ut i den stora världen och prata med en av svensk TVs absolut mest kända utrikeskorrespondenter. Ja, Stefan, föredrar du att jobba i USA framför Mellanöstern? Jo, men det gör jag. Hur nära döden har du egentligen varit för en minut i Rapport? När vi jobbade i Mellanöstern så hamnade vi vid ett par tillfällen i svåra situationer, skulle jag säga. Och hur stor konkurrent Carina Bergfeldt är till dig egentligen? Hon är min polare. Men också konkurrent. Ja, hon vill tillbaka. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.